Lektion 1. Att förstå familjens dynamik. Hej Anna, jag har funderat på familjeförhållanden på sistone. Det är ett intressant ämne. Vad specifikt har du tänkt på? Jag hörde nyligen om en tjej som känner att hennes föräldrar inte älskar henne eftersom de inte håller med om hennes val. Det är olyckligt. Det är vanligt att unga känner sig missförstådda av sina föräldrar. Exakt. Ibland har föräldrar olika perspektiv utifrån sina erfarenheter. Ja, och det kan vara utmanande för båda sidor att kommunicera effektivt. Tror du att tjejen inser att hennes föräldrar älskar henne lika mycket som de alltid har gjort? Jag hoppas att hon gör det. Kärleken minskar inte på grund av oenighet. Det betyder ofta att de bryr sig tillräckligt för att uttrycka oro. Det är en bra poäng. Dessa farhågor beror vanligtvis på en önskan om att deras barn ska lyckas och vara lycklig. Absolut. Föräldrar vill ofta det bästa för sina barn, även om deras metoder verkar strikta eller förlegade. Har du upplevt en situation där du känt dig missförstådd av dina föräldrar? Jag har. När jag valde min karriär var mina föräldrar till en början skeptiska. Hur hanterade du det? Jag tog mig tid att förklara min passion och skälen bakom mitt val. Det hjälpte till att överbrygga klyftan. Kommunikation är nyckeln, eller hur? Det gör att båda sidor kan uttrycka sina känslor och förstå varandra bättre. Ja. Det är viktigt att lyssna aktivt och validera varandras perspektiv. Tycker du att det är viktigt för föräldrar att anpassa sig till sina barns föränderliga behov? Definitivt. När barn växer utvecklas deras behov och ambitioner. Föräldrar bör vara öppna för den förändringen. Det kan dock vara tufft för föräldrar, särskilt om de är inställda på sitt sätt. Sann. Förändring kräver ansträngning och vilja att lära. Det kan vara en tillväxtmöjlighet för hela familjen. Har du sett några positiva förändringar i familjens dynamik när båda sidor är villiga att kommunicera? Ja, det har jag. Familjer som anammar öppen dialog utvecklar ofta starkare band och ömsesidig respekt. Det är inspirerande. Det visar att kärlek kan anpassa sig och växa över tiden. Exakt. Och det är viktigt för barn att inse att deras föräldrars kärlek förblir konstant, även under oenigheter. Ja, att förstå att kärlek är villkorslös kan ge tröst under tuffa tider. Det kan också uppmuntra barn att känna sig trygga med att uttrycka sina tankar och känslor utan rädsla för att döma. Tror du att familjerådgivning kan hjälpa i sådana situationer? Absolut. En neutral tredje part kan underlätta kommunikationen och hjälpa till att lösa missförstånd. Det är en värdefull resurs. Ibland behöver familjer hjälp för att navigera i komplexa känslor. Ja, och att söka hjälp visar styrka och ett engagemang för att förbättra relationer. Det är uppmuntrande att veta att med ansträngning kan familjer övervinna utmaningar och växa närmare. Verkligen. Varje familj har sina kamper, men kärlek och kommunikation kan leda till helande och förståelse. Lektion 2. Navigera i ansökningsprocessen. Hej Anna, jag har börjat titta på universitetsansökningar och jag är nyfiken på processen. Det är spännande. Är ansökningsprocessen komplicerad? Det kan vara lite överväldigande, men jag försöker bryta ner det i hanterbara steg. Det är en bra strategi. Vilken del av processen tycker du är mest utmanande?
Jag tror att det är svårast för mig att skriva det personliga uttalandet. Det känns som en så stor uppgift. Jag förstår det. Det är din chans att visa upp din personlighet och dina erfarenheter, vilket kan vara skrämmande. Exakt. Jag vill göra ett starkt intryck, men jag vet inte hur jag ska börja. Ett bra sätt att börja är att brainstorma dina prestationer och vad du brinner för. Det är ett användbart tips. Att fokusera på mina styrkor kan göra det lättare att skriva. Ja, och kom ihåg att vara äkta. Antagningstjänstemän uppskattar genuina berättelser. Det är vettigt. Har du gått igenom ansökningsprocessen tidigare? Jag har. Jag minns att jag kände mig nervös, men det var totalt sett en värdefull upplevelse. Vad lärde du dig av det? Jag lärde mig vikten av tidshantering. Att börja tidigt gjorde att jag kunde revidera min ansökan grundligt. Det är klokt. Jag borde sätta en tidslinje för att hålla mig på rätt spår. Definitivt. Att skapa deadlines för varje del av ansökan kan hjälpa till att minska stress. Jag har också hört att det kan vara svårt att få rekommendationsbrev. Det kan det vara. Det är viktigt att välja lärare eller mentorer som känner dig väl och kan lyfta fram dina styrkor. Hur ska jag kontakta dem för att be om en rekommendation? Var artig och ge dem tillräckligt med information om programmen du ansöker till. Det låter rimligt. Ska jag också inkludera mitt CV? Absolut. Att inkludera ett CV kan ge dem en bättre förståelse för dina prestationer och intressen. Bra idé. Jag vill göra det enkelt för dem att skriva ett utförligt brev. Ja, det visar att du värdesätter deras tid och ansträngning. Har du funderat på vilka universitet du vill söka till? Jag har några i åtanke, men jag forskar fortfarande om deras program och campuskultur. Det är viktigt. Att besöka campus, om möjligt, kan hjälpa dig att få en känsla för miljön. Jag håller med. Det är avgörande att hitta en plats där du känner dig bekväm och stöttad. Att prata med nuvarande elever kan dessutom ge värdefull inblick i deras erfarenheter. Det är en bra poäng. Jag borde kontakta studentorganisationer för mer information. Ja, de kan ge dig en realistisk bild av vad du kan förvänta dig. Har du funderat på ekonomiskt stöd? Jag har. Stipendier och bidrag kan göra stor skillnad, så jag måste undersöka dessa alternativ. Definitivt. Många universitet erbjuder resurser för att hjälpa studenter att navigera i ansökningar om ekonomiskt stöd. Jag ska se till att titta på det. Det är mycket att tänka på, men jag är exalterad över den kommande resan. Det är andan. Kom ihåg att ta ett steg i taget kan göra processen mycket mer hanterbar. Lektion 3. Utforska historien tillsammans. Hej Anna, vad sägs om att besöka den historiska staden i vårt grannlän i helgen? Det låter som en fantastisk idé. Jag har hört så mycket om dess rika historia och vackra arkitektur. Ja, jag läste att staden har anor från 1700-talet, vilket är fascinerande. Det är det. Jag älskar att utforska platser med en så djup historisk bakgrund. Vilka specifika webbplatser vill du besöka? Jag skulle älska att se det gamla slottet och museet. Jag hörde att utställningarna där är ganska imponerande. Museet låter spännande. Att lära sig om den lokala historien kan ge oss en bättre förståelse för stadens kultur. Exakt.
Dessutom tycker jag det skulle vara kul att ta guidade turer om de är tillgängliga. Det är en bra idé. Guider delar ofta med sig av unika berättelser som du inte hittar i böcker. Tycker du om att lära dig historien om platser du besöker? Absolut. Varje plats har sin egen historia, och att upptäcka dessa historier ger djup till upplevelsen. Jag känner likadant. Det är som att ta ett steg tillbaka i tiden och uppleva livet som det en gång var. Ja. Och arkitekturen speglar ofta det historiska sammanhanget, vilket är ganska fascinerande att observera. Har du någonsin besökt en historisk plats som gjort ett bestående intryck på dig? Jag har. Jag besökte en gammal romersk ruin förra året, och omfattningen och hantverket var hisnande. Det låter fantastiskt. Jag kan föreställa mig hur imponerande det måste ha varit att se en så betydande del av historien. Det var det verkligen. Jag kände en koppling till det förflutna, där jag stod där som många hade gått förut. Det är det fina med historiska platser. De tillåter oss att koppla samman med historien på ett personligt plan. Exakt. Jag är glad att utforska den här staden och lära mig om dess unika berättelser. Jag också. Jag har också hört att det finns pittoreska butiker som säljer handgjorda hantverk. Det skulle vara ett perfekt tillfälle att plocka upp några unika souvenirer. Ja, att stödja lokala hantverkare är alltid en bra idé. Har du en specifik typ av souvenir i åtanke? Jag älskar att samla handgjorda keramik eller konstverk som speglar den lokala kulturen. Det är bra val. De har ofta speciell betydelse och påminner dig om dina resor. Exakt. Dessutom kan de vara underbara konversationsstartare när de visas hemma. Jag håller med. Det är trevligt att ha bitar som berättar en historia. Jag ser fram emot vår resa. Jag också. Att utforska historia, kultur och lokalt hantverk kommer att vara en härlig upplevelse. Låt oss se till att ta med våra kameror för att fånga alla vackra ögonblick. Bra idé. Det ska bli trevligt att dokumentera vårt äventyr och dela det senare. Jag är glad över att skapa nya minnen tillsammans samtidigt som jag upptäcker stadens historia. Absolut. Det kommer att bli en underbar resa in i det förflutna. Lektion 4. Kritikens kraft. Hej Anna, jag såg nyligen en föreställning som väckte några intressanta diskussioner om kritik inom konsten. Det låter spännande. Vad var huvudfokus för kritiken? Det kretsade kring Gilberts kritik av Sullivans musik. Många har starka åsikter om sitt samarbete. Ja, jag har hört om deras berömda partnerskap. Gilberts kritik lyfte ofta fram kontrasterna mellan deras stilar. Exakt. Medan Sullivans musik var melodisk och tilltalande, utmanade Gilberts ord samhälleliga normer och förväntningar. Det är en kraftfull kombination. Det verkar som att Gilbert använde humor och satir för att förmedla djupare budskap. Ja, och det verkade publiken uppskatta. Efter showen nynnade de på Sullivans catchy låtar medan de reflekterade över Gilberts kritik. Det är fascinerande. Den visar hur konst kan väcka tankar samtidigt som den förblir underhållande. Rätt. Det är ett bevis på effektiviteten i att kombinera musik och teater. Vad tror du gör en kritik effektfull? Jag tror att en bra kritik bör vara konstruktiv och lyfta fram både styrkor och svagheter. Det är en utmärkt poäng. Det är viktigt att erkänna vad som fungerar och samtidigt föreslå förbättringar. Ja.
Detta tillvägagångssätt uppmuntrar konstnärer att växa och utveckla sitt hantverk. Har du någonsin stött på en kritik som förändrat ditt perspektiv? Jag har. En recension av en bok jag älskade pekade på teman som jag inte hade tänkt på tidigare, vilket berikade min förståelse. Det är det fina med kritik. Den kan öppna våra ögon för nya tolkningar och insikter. Definitivt. Det uppmuntrar oss att tänka kritiskt snarare än att acceptera saker till nominellt värde. Och i fallet med Gilbert och Sullivan, deras kritik inte bara underhöll utan också utlöste samtal om sociala frågor. Exakt. Det är fantastiskt hur konst kan spegla och utmana samhälleliga värderingar. Tycker du att kritiker har ett ansvar att överväga effekten av sina ord? Kritiker bör vara medvetna om att deras åsikter kan påverka allmänhetens uppfattning och diskussion. Det är ett tungt ansvar. Det kräver en balans mellan ärlighet och lyhördhet. Ja, och kritiker bör sträva efter att vara rättvisa och ge sammanhang för sina åsikter. Jag håller med. Det hjälper publiken att förstå kritiken bättre och främjar en mer informerad diskussion. Dessutom kan genomtänkt kritik öka uppskattningen av konst genom att ge djupare insikter. Exakt. Det är som att dra tillbaka lager för att avslöja komplexiteten i ett verk. Och den komplexiteten är det som gör konsten så rik och engagerande. Har du sett någon modern kritik som resonerar hos dig? Ja, jag stötte på en samtida recension av en film som utmanade traditionella berättarmetoder. Det låter intressant. Vad var deras huvudargument? Kritikern hävdade att filmens icke-linjära berättelse möjliggjorde en mer uppslukande upplevelse och tänjde på gränser. Jag älskar när kritik uppmuntrar innovation i berättande. Det håller konstformen i utveckling. Absolut. Dialogen mellan konstnärer och kritiker är avgörande för kreativitet och framsteg inom konsten. Jag kunde inte hålla med mer. Allt handlar om att främja en miljö där nya idéer kan blomstra. Lektion 5. Planera den perfekta semestern. Hej Anna, jag har tänkt på vår kommande semester och jag tror att en 2-veckorsresa skulle vara perfekt. Det låter bra. Varför tycker du att 2 veckor är den perfekta varaktigheten? Ja, det ger oss tillräckligt med tid för att se flera platser utan att känna oss förhastade. Jag håller helt med. En längre semester ger ett mer avslappnat tempo och möjlighet att utforska grundligt. Exakt. Vi kunde besöka flera städer och verkligen fördjupa oss i den lokala kulturen. Har du specifika resmål i åtanke för den här resan? Jag funderade på både kusten och bergen. Det skulle vara trevligt att uppleva olika landskap. Det är en lysande idé. Kontrasten mellan stranden och bergen skulle vara uppfriskande. Ja. Vi kunde njuta av soliga dagar vid havet och sedan vandra i bergen. Vilka aktiviteter skulle du vilja göra på stranden? Jag skulle älska att prova att snorkla och kanske till och med ta en seglingslektion. Det låter som roliga äventyr. Jag har alltid velat lära mig att segla. Det är en givande färdighet. Dessutom skulle det ge oss ett unikt perspektiv på kustlinjen. Absolut. Och hur är det med aktiviteter i fjällen? Vandring skulle vara ett måste, och vi kanske skulle kunna prova på bergsklättring också. Det låter spännande. Jag tycker om utmaningen att nå ett toppmöte och ta in vyerna. Jag också. Känslan av prestation är ganska tillfredsställande.
Dessutom är det ett bra sätt att få kontakt med naturen. Naturen har en lugnande effekt, och att vistas utomhus kan vara mycket föryngrande. Har du någonsin åkt på 2 veckors semester tidigare? Jag har. Det var en oförglömlig upplevelse. Tiden tillät oss att utforska olika attraktioner utan att känna oss pressade. Det måste ha varit underbart. Hade du en favoritdel av den resan? Definitivt. Att besöka forntida ruiner och lära sig om deras historia gjorde ett bestående intryck på mig. Jag älskar historia. Att uppleva det på egen hand gör det så mycket mer effektfullt. Exakt. Det är som att ta ett steg tillbaka i tiden och förstå livet för dem som kom före oss. Tycker du att vi bör inkludera några historiska platser i vår resplan? Absolut. Att balansera fritid med kulturella upplevelser skulle berika vår semester. Bra idé. Vi kan undersöka några historiska landmärken i de områden vi planerar att besöka. Ja, och vi bör också överväga det lokala köket. Att prova autentiska rätter är en höjdpunkt på resan. Jag håller med. Att prova lokal mat kan ge oss en djupare uppskattning av kulturen. Dessutom är det ett roligt sätt att interagera med lokalbefolkningen och lära sig mer om deras traditioner. Jag blir exalterad bara jag tänker på det. Att planera denna resa kommer att bli ett stort äventyr i sig. Ja. Och vi bör hålla ett flexibelt schema för att möjliggöra spontana upptäckter längs vägen. Det är ett smart tillvägagångssätt. Några av de bästa upplevelserna kommer från oväntade ögonblick. Exakt. Jag kan inte vänta med att börja planera detaljerna och göra denna resa oförglömlig. Lektion 6. Filmkvällsförberedelser. Hej Anna, jag är på humör för popcorn. Vad sägs om en filmkväll i helgen? Det låter perfekt. Jag kan inte tänka mig ett bättre sätt att koppla av. Vilken film har du i tankarna? Jag tänkte se en klassisk film. Det är något speciellt med dem som alltid lockar mig. Jag håller med. Klassiker har ofta tidlösa teman och fantastiskt berättande. Har du en specifik i åtanke? Vad sägs om i Casablanca? Det är en märklig film med en blandning av romantik och drama. Utmärkt val. Föreställningarna är ikoniska och dialogen är minnesvärd. Vilken är din favoritscen? Jag älskar scenen där Rick säger, här tittar jag på dig, grabben. Det är så gripande och fångar ögonblicket perfekt. Det är en klassisk linje. Det är otroligt hur vissa citat hänger med oss långt efter att ha sett filmen. Definitivt. Det får mig att uppskatta hur kraftfulla ord kan vara på film. På tal om det, vilka mellanmål ska vi förbereda? Nåväl, popcorn är ett måste. Vi skulle kunna göra det med smör och ett stänk salt för den perfekta smaken. Låter läckert. Tycker du att vi ska lägga till något annat mellanmål? Vad sägs om lite godis? Chokladtäckta russin eller gummibjörnar kan vara en trevlig behandling. Bra idé. Lite sötmas skulle komplettera de salta popcornen fint. Ska vi också ha drinkar? Ja. En klassisk läsk eller kolsyrat vatten skulle vara uppfriskande. Allt handlar om att skapa en rolig atmosfär. Jag håller med. Rätt snacks och drycker kan förbättra hela filmupplevelsen. Är vi inställda på tiden för filmkvällen? Vad sägs om runt 19:00? På så sätt kan vi avnjuta middagen först och bosätta oss bekvämt. Perfekt. Jag tar med snacks och du kan ta hand om drinkarna. Låter som en plan. Jag ska se till att ha allt klart innan filmen börjar.
Stor. Jag kan inte vänta med att njuta av en avkopplande kväll fylld med god mat och en klassisk film. Jag också. Det är ett trevligt sätt att varva ner och fly in i en annan värld i ett par timmar. Absolut. Dessutom kan det vara roligt att diskutera filmen efteråt. Ja. Vi kan dela våra tankar och favoritögonblick. Det lägger till ytterligare ett lager till upplevelsen. Exakt. Det är intressant att höra olika perspektiv på samma film. Jag älskar hur filmer kan väcka samtal och föra människor samman. Definitivt. De speglar ofta våra känslor och upplevelser, vilket gör dem relaterbara. Jag ser verkligen fram emot vår filmkväll. Det kommer att bli en mysig kväll. Jag också. Låt oss göra det till en mysig och trevlig kväll fylld av skratt och goda minnen. Lektion 7. Upptäck lokala attraktioner. Hej Anna, eftersom vi planerar en resa bort, finns det några sevärdheter i närheten som är värda att besöka? Absolut. Det finns flera gömda pärlor i området. En som sticker ut är den botaniska trädgården. Det låter härligt. Jag tycker om att spendera tid i naturen. Vilka typer av växter har de där? De har ett brett utbud, inklusive tropiska växter, sukulenter och vackra blommande träd. Det är en lugn plats att utforska. Jag kan tänka mig. Det måste vara en bra plats för fotografering också. Tror du att vi kan ta några bilder där? Definitivt. De livfulla färgerna och unika växtarrangemangen skulle ge fantastiska bilder. Jag skulle älska att fånga de ögonblicken. Finns det några andra sevärdheter du rekommenderar? Ja, det finns också ett vackert historiskt museum i närheten. Den visar upp den lokala historien och kulturen genom fascinerande utställningar. Det låter spännande. Jag tycker om att lära mig historien om platser jag besöker. Vad har de för utställningar? De har artefakter från olika epoker, inklusive verktyg, kläder och till och med konstverk från lokala konstnärer. Det låter lärorikt. Det är otroligt hur mycket vi kan lära oss av historien. Några interaktiva utställningar. Ja. De håller ofta workshops där besökarna kan skapa sitt eget hantverk baserat på historiska tekniker. Det låter som ett roligt sätt att engagera sig i historien. Jag skulle gärna prova mig fram med något sådant. Det är en fantastisk upplevelse. Dessutom får du ta hem din skapelse som en souvenir. Det är perfekt. Det ger en personlig touch till vår resa. Finns det några utomhusattraktioner vi också kan besöka? Ja, det finns en naturskön vandringsled som erbjuder fantastisk utsikt över landskapet. Det är en populär plats för både lokalbefolkningen och turister. Vandring låter bra. Hur lång är leden? Den är cirka 5 mil lång, men det finns kortare vägar om vi vill ha en mer avslappnad vandring. Det uppskattar jag. Vi kan välja en väg som passar vår energinivå den dagen. Exakt. Den friska luften och det vackra landskapet kommer definitivt att vara uppfriskande. Tycker du att vi ska packa en picknick till vandringen? Det är en utmärkt idé. Vi kunde njuta av vår lunch omgiven av natur. Jag ska förbereda några smörgåsar och snacks. Vi kan ta med en filt att sitta på också. Perfekt. Det blir en härlig paus under vårt äventyr. Jag ser verkligen fram emot denna resa. Jag också. Att utforska lokala attraktioner samtidigt som du njuter av naturen kommer att göra en minnesvärd upplevelse. Definitivt. Det är alltid spännande att upptäcka nya platser och lära sig om deras betydelse. Jag kan inte vänta med att börja planera vår resplan.
Den här resan kommer att bli full av nöje och utforskande. Ja. Låt oss göra en lista över attraktioner och aktiviteter som vi vill prioritera. Det hjälper oss att maximera vår tid. Lektion 8. Naturens dolda spår. Hej Anna, jag har hört att det finns en fantastisk stig som börjar nära slottet och tar dig ut i naturen. Verkligen. Det låter underbart. Jag älskar att utforska stigar som leder till vackra naturlandskap. Jag också. Kombinationen av historia och natur gör det till en perfekt dag ute. Har du varit på det spåret förut? Det har jag inte. Men jag har läst att det erbjuder fantastisk utsikt och en chans att se det lokala djurlivet. Det är spännande. Jag tycker om att se olika djur när jag vandrar. Vilken typ av vilda djur kan vi förvänta oss? Det finns rapporter om rådjur, olika fågelarter och till och med några rävar om du har tur. Va? Jag skulle älska att se en räv i dess naturliga miljö. Det är alltid fascinerande att observera djur i naturen. Absolut. Och leden är kantad av vackra vilda blommor, vilket bidrar till vandringens charm. Det låter pittoreskt. Jag kan redan tänka mig att ta bilder av landskapet. Behöver vi ta med något speciellt till vandringen? Det är en bra idé att packa mycket vatten och lite snacks. En liten ryggsäck skulle vara praktiskt för det. Bra förslag. Det är viktigt att hålla sig hydrerad, särskilt under en lång vandring. Vilka mellanmål tycker du att vi ska ta? Trailmix är perfekt. Den är näringsrik och lätt att bära. Vi kan också packa lite frukt för en uppfriskande behandling. Låter läckert. Jag förbereder spårblandningen och du kan ta med frukten. Vad sägs om att vi också tar en liten första hjälpen-låda? Det är klokt. Det är alltid bättre att vara förberedd på mindre skador. Säkerhet bör vara vår prioritet. Absolut. Jag känner mig mer säker på att veta att vi kommer att vara redo för vad som helst. Hur är det med våra skor? Bra poäng. Vi bör bära rejäla vandringsskor för komfort och stöd på leden. Ja, det är avgörande. Jag vill undvika blåsor eller obehag under vår vandring. Exakt. Bekväma kläder är också viktigt. Vi bör klä oss i lager ifall vädret ändras. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att vara förberedd på varierande temperaturer kommer att göra vår vandring mycket roligare. Ja. Och glöm inte att ta med en kamera för att fånga de vackra ögonblicken vi kommer att uppleva. Jag kommer inte. Jag älskar att dokumentera våra äventyr. Det är trevligt att se tillbaka på dessa minnen senare. Definitivt. Och att dela dessa bilder med vänner kan inspirera dem att utforska naturen också. Exakt. Naturen har ett sätt att föra människor samman. Är du exalterad över utsikten från leden? Mycket. Jag har hört att det finns en utsiktsplats som ger en panoramautsikt över den omgivande landsbygden. Det låter otroligt. Jag kan inte vänta med att nå den punkten och ta in landskapet. Det kommer att bli en givande upplevelse efter vår vandring. Dessutom kan vi njuta av våra snacks där. Perfekt. En liten picknick på utkik blir grädden på moset för vårt äventyr. Absolut. Jag ser fram emot en dag fylld av natur, utforskning och trevligt sällskap. Lektion 9. Koastal Town Escapes. Hej Anna, vad sägs om att utforska en charmig kuststad för vår nästa semester? Det låter härligt. Kuststäder erbjuder vanligtvis en blandning av avkoppling och äventyr. Vad har du i åtanke? Jag tänkte på en stad känd för sina fantastiska stränder och pulserande lokalkultur. Det skulle vara perfekt. Jag älskar tanken på att spendera tid vid havet. Vilken stad tänkte du på?
Kanske ett besök i Monterrey. Det är känt för sin vackra kustlinje och marina liv. Monterrey är ett fantastiskt val. Utsikten från kusten är hisnande, särskilt vid solnedgången. Exakt. Och vi kunde utforska den berömda Cannery Rov och dess intressanta butiker och restauranger. Det låter kul. Jag har hört att det finns några fantastiska fisk- och skaldjurställen där. Färsk fisk är ett måste när du besöker en kuststad. Absolut. Inget slår en måltid med färsk fisk och skaldjur medan du njuter av havsutsikten. Har du någon favoriträtt Jag med skaldjur? älskar klamskovder. Det är så tröstande, speciellt när det serveras i en surdegsbrödskål. Det är en klassiker. Jag tycker om fisktacos, särskilt när de är gjorda med lokal fångst. Mums. Vi borde definitivt prova några lokala specialiteter medan vi är där. Vilka aktiviteter ska vi planera? Vi skulle kunna gå på valskådning. Regionen är känd för sina otroliga observationer av marint liv. Det låter spännande. Jag har alltid velat se valar på nära håll. När är den bästa tiden för det? Den bästa tiden är vanligtvis mellan april och oktober när valarna vandrar längs kusten. Perfekt. Vi bör leta efter turer som erbjuder valskådningsupplevelser. Ja. Och vi kan också utforska närliggande naturreservat för vandring och fågelskådning. Jag älskar den idén. Naturstigar ger ofta en chans att se unika växter och vilda djur. Exakt. Dessutom är den friska havsluften otroligt uppfriskande. Finns det några andra attraktioner vi inte bör missa? Vi borde besöka Monterey Bay Aquarium. Det är ett av världens bästa akvarier. Jag har hört fantastiska saker om det. Utställningarna ska vara imponerande, särskilt manetavsnittet. Ja. Maneterna är fascinerande och jag älskar att lära mig om marina ekosystem. Det är fascinerande hur sammankopplat allt är i naturen. Det får dig att uppskatta havet ännu mer. Absolut. Att skydda marint liv är avgörande och akvarier bidrar till att öka medvetenheten om bevarande. Bra sagt. Efter våra äventyr bör vi varva ner på stranden och njuta av en stund i solen. Det låter perfekt. En stranddag med lite avkoppling är det perfekta sättet att avsluta vår resa. Jag kan redan föreställa mig att vi ligger på sanden och njuter av vågornas brus. Ja. Och vi kunde ta med en bok eller två att läsa medan vi njuter av solen. Bra idé. Att läsa vid havet är ett underbart sätt att koppla av och fly in i en annan värld. Jag kan inte vänta med att börja planera denna resa. Att utforska en kuststad låter som en perfekt tillflyktsort. Lektion 10. Förberedelser inför skolshopping. Hej Anna, är du sugen på att köpa skolmaterial för den nya terminen? Absolut. Det är alltid kul att plocka fram nya saker för läsåret. Vad planerar du att skaffa? Jag behöver en ny ryggsäck, några anteckningsböcker och naturligtvis en uppsättning färgglada pennor. Det är väsentliga. Jag letar också efter några higlikters och klisterlappar som hjälper mig att studera. Bra idé. Higlikters är perfekta för att markera viktig information i läroböcker. Har du någon favoritfärg? Jag älskar att använda gult och rosa. De sticker verkligen ut på sidan. Hur är det med dig? Jag föredrar blått och grönt. De är lugnande färger och hjälper mig att fokusera medan jag studerar. Det är vettigt. Det är intressant hur färger kan påverka vårt humör och koncentration. Exakt. På tal om det, har du tänkt på vilken typ av anteckningsböcker du vill ha?
Jag funderar på att skaffa några med olika design. Det gör det roligare att göra anteckningar. Det är ett roligt tillvägagångssätt. Jag gillar tanken på att ha temaanteckningsböcker för olika ämnen. Ja. Jag planerar att använda en för matematik, en annan för naturvetenskap och kanske en för kreativt skrivande. Det är en smart strategi. Att hålla ordning på ämnena hjälper under studietillfällen. Absolut. Har du övervägt några specifika märken för dina skolmaterial? Jag brukar gå efter pålitliga märken som erbjuder bra kvalitet. Det är värt att investera lite mer för hållbarheten. Jag håller med. Dessutom kan kvalitetsmaterial göra stor skillnad i vår inlärningsupplevelse. Rätt. Finns det några andra objekt på din lista som du är särskilt upphetsad över? Jag ser fram emot att välja en ny matlåda. Jag vill ha något snyggt och funktionellt. Det låter som en bra idé. En bra matlåda kan göra lunchen mycket roligare. Definitivt. Jag vill också hitta en vattenflaska som håller dryckerna kalla hela dagen. Det är viktigt. Att hålla sig hydrerad är viktigt, särskilt under långa skoldagar. Ja. Och det är miljövänligt att använda en återanvändbar vattenflaska istället för engångs. Exakt. Det är bra att vara miljömedveten samtidigt som man är praktisk. På tal om att vara praktisk, tycker du att vi också ska kolla in några tekniska prylar? Det är en bra poäng. En surfplatta eller ett par bra hörlurar kan vara riktigt bra för att studera. Ja. Jag har hört att vissa hörlurar har brusreducerande funktioner, vilket kan hjälpa mig att fokusera bättre. Det är sant. Det är lättare att koncentrera sig när du inte distraheras av bakgrundsljud. Finns det några specifika reor eller rabatter vi bör leta efter under shoppingresan? Många butiker erbjuder back-to-school-rea i början av augusti. Vi borde definitivt dra nytta av dem. Stor. Det hjälper oss att spara lite pengar till andra saker vi kan behöva. Exakt. Det är alltid trevligt att ha en budgetvänlig shoppingupplevelse. Jag ser verkligen fram emot vårt shoppingäventyr. Det kommer att bli ett roligt sätt att kicka igång läsåret. Lektion 11. Morgonrutiner. Hej Anna, vad brukar du äta till frukost? Jag brukar äta flingor och kaffe. Det går snabbt och enkelt att förbereda. Det låter enkelt och effektivt. Jag gillar att börja min dag med något lätt. Har du någon favoritsort av spannmål? Jag njuter av granola med nötter och torkad frukt. Det ger mig en fin energikick. Hur är det med dig? Jag föredrar havregryn. Det är mättande och jag kan lägga till frukt eller honung för extra smak. Havregrynsgröt är ett utmärkt val. Det är hälsosamt och håller dig mätt längre. Gör du det från grunden? Ja, jag brukar laga det på spisen, men omedelbar havregryn är bekvämt för hektiska morgnar. Jag förstår. Ibland är det nödvändigt att ha ett snabbt alternativ. Vad dricker du vanligtvis till frukost? Jag brukar fika. Det hjälper mig att vakna och känna mig piggare. Hur är det med dig? Jag njuter av en kopp grönt te. Det är lugnande och har många hälsofördelar. Det är ett bra val. Grönt te är känt för sina antioxidanter. Tillsätter du något till ditt te? Ibland tillsätter jag lite honung eller citron för extra smak. Det gör teet uppfriskande. Jag älskar citron i mitt vatten. Det är ett trevligt sätt att hålla sig hydrerad på morgonen. Exakt. Att hålla sig hydrerad är viktigt, särskilt efter en natts sömn.
Har du några andra morgonritualer? Ja, jag gillar att ta några minuter att stretcha. Det hjälper till att väcka min kropp. Stretching är ett bra sätt att börja dagen på. Jag föredrar att göra en kort meditation för att rensa mitt sinne. Meditation låter underbart. Det måste sätta en positiv ton för resten av dagen. Det gör det. Även några minuters mindfulness kan göra stor skillnad i hur jag mår. Det borde jag prova. Ett lugnt sinne kan förbättra fokus under hela dagen. Absolut. Dessutom är det ett bra sätt att minska stress. Har du funderat på att lägga till mer frukt i din frukost? Ja. Ibland lägger jag till bananer eller bär till min havregryn. De tillför naturlig sötma och Det är näringsämnen. en läcker idé. Frukt är en stor källa till vitaminer och kan förbättra matsmältningen. Jag håller med. Jag vill utforska fler frukostalternativ som är både goda och hälsosamma. Du kan testa smoothies. De är lätta att göra och kan innehålla en mängd olika ingredienser. Det är ett fantastiskt förslag. Jag älskar idén att blanda frukt med yoghurt eller spenat för extra näring. Exakt. Du kan anpassa dem efter eget tycke. Det är ett roligt sätt att experimentera med smaker. Jag är sugen på att testa att göra smoothies. De kan bli min nya go-to-frukost. Jag tror att du kommer att gilla dem. Det är alltid bra att ändra saker och göra frukosten intressant. Lektion 12. Modefynd för sommaren. Hej Anna, har du funderat på vad du ska ha på dig till sommarens utflykter? Ja. Jag har letat efter snygga accessoarer. En bra hatt är avgörande för att hålla sig sval i solen. Jag rekommenderar denna stråhatt jag såg på nätet. Det är trendigt och ger bra täckning från solen. Det låter perfekt. Jag älskar halmhattar. De ger en fin touch till vilken sommaroutfit som helst. Vilken stil Den har har den? en bred brätte och ett sött band runt sig. Det ser både moderiktigt och funktionellt ut. Jag uppskattar en hatt som kombinerar stil med praktisk. Tror du att det skulle vara bekvämt att bära under långa perioder? Definitivt. Stråhattar är vanligtvis lätta, vilket gör dem lätta att bära hela dagen. Det är viktigt. Jag vill också hitta några lätta kläder som komplement till hatten. Linneskjortor och bomullsklänningar är bra alternativ för att hålla sig cool. De andas och är snygga. Jag håller med. Jag älskar känslan av linne. Den har en avslappnad look som är perfekt för sommaren. Dessutom finns den i olika färger och mönster, så att du enkelt kan mixa och matcha. Exakt. Jag funderar på att skaffa en ljusblå linneklänning. Det skulle passa bra med stråhatten. Det låter härligt. Ljusa färger är bra för att reflektera solljus och hålla dig svalare. Ja. Jag vill också hitta några bekväma sandaler. Vilken typ rekommenderar du? Jag föreslår att skaffa ett par sandaler med remmar. De är mångsidiga och kan kläs upp eller ner. Det är en bra idé. Sandaler med remmar kan se eleganta ut samtidigt som de är bekväma att gå. Exakt. Och de finns i olika stilar, så du kan välja en som matchar din personlighet. Jag älskar det. Jag kanske också letar efter en söt strandväska för att bära allt jag behöver. En strandväska är ett måste. Den ska vara tillräckligt rymlig för att rymma solskyddsmedel, en handduk och en bra bok. Ja. Jag vill ha en som är både funktionell och snygg. Någon specifik design du har i åtanke? Kanske en färgglad väska med roliga mönster. Det kommer att lysa upp dina stranddagar. Det låter muntert.
Jag ska hålla utkik efter den. Tycker du att jag också ska skaffa några solglasögon? Absolut. Ett par bra solglasögon skyddar inte bara dina ögon utan ger även stil till din outfit. Jag håller med. Jag föredrar överdimensionerade solglasögon. De ger en chic look samtidigt som de ger bra täckning. Det är ett snyggt val. Dessutom är de bra för att dölja trötta ögon på lata sommardagar. Exakt. Jag blir mer exalterad över min sommarshoppning nu. Det är alltid kul att fräscha upp garderoben inför säsongen. Har du några specifika butiker i åtanke? Jag planerar att kolla in några butiker och secondhandbutiker. Du kan hitta unika föremål där. Det är en bra strategi. Sparsamhetsbutiker har ofta gömda pärlor som du inte hittar någon annanstans. Ja. Jag älskar spänningen att upptäcka något speciellt. Det gör shoppingen roligare. Jag håller med. Dessutom är det ett hållbart sätt att handla, vilket alltid är en bonus. Exakt. Jag kan inte vänta med att få ihop mina sommarkläder. Det kommer att bli en rolig säsong. Lektion 13. En dag i köket. Hej Anna, efter en lång dag, vad brukar du göra härnäst? Jag går till köket och förbereder middag. Matlagning är ett trevligt sätt att varva ner. Det låter avkopplande. Vilken är din favoriträtt att göra efter en hektisk dag? Jag älskar att göra wokka. Det är snabbt, hälsosamt och jag kan använda alla grönsaker jag har till hands. Wokad är ett utmärkt val. Vilka ingredienser brukar du ha med? Jag använder ofta paprika, broccoli och morötter. Att lägga till lite tofu eller kyckling gör det mer mättande. Det låter läckert. Har du en speciell sås du gillar att använda? Ja. Jag brukar göra en enkel sås med sojasås, vitlök och lite sesamolja. Det tillför fantastisk smak. Jag kan nästan smaka. Tycker du om att laga mat ensam? Eller föredrar du att ha sällskap i köket? Jag trivs med båda. Ibland är det trevligt att laga mat ensam medan du lyssnar på musik. Men att laga mat med vänner kan också vara kul. Jag håller med. Att laga mat tillsammans kan bli en trevlig social tillställning. Vad brukar du göra efter middagen? Efter middagen gillar jag att städa i köket. Det känns bra att ha allt städat till nästa dag. Det är en smart vana. Ett rent kök gör matlagningen nästa dag mycket enklare. Har du en specifik städrutin? Jag brukar diska direkt och torka av diskarna. Jag tycker att det hjälper till att hålla ordning på saker och ting. Bra strategi. Jag försöker göra detsamma, speciellt efter att ha lagat något rörigt. Gillar du att baka också? Ja, jag älskar att baka. Det är som ett vetenskapligt experiment. Jag tycker om att göra kakor när jag har tid. Att baka är så givande. Vilket är ditt favoritrecept? Jag tycker verkligen om att göra chokladkakor. De är en klassiker och alltid en hit bland vänner. Vem älskar inte chokladkakor? Lägger du till några speciella ingredienser till din? Ibland lägger jag ett stänk havssalt ovanpå. Det förstärker sötman och ger en fin kontrast. Det är en fantastisk idé. Det måste jag testa nästa gång jag bakar. Bakar du ofta? Jag försöker baka en gång i månaden, speciellt för sammankomster eller högtider. Det är ett bra sätt att dela något hemlagat. Jag beundrar det. Att dela med sig av bakverk är ett underbart sätt att få kontakt med andra. Har du några kommande event där du kan baka? Ja, jag planerar att baka till en väns födelsedag nästa vecka. Jag vill överraska henne med en tårta. Det är så omtänksamt. Vilken typ av tårta planerar du att göra?
Jag funderar på en klassisk vaniljkaka med smörkrämfrosting. Det är enkelt men ändå läckert. Det låter underbart. Jag är säker på att din vän kommer att älska det. Gillar du att dekorera tårtor också? Det gör jag. Det är roligt att vara kreativ med olika mönster och färger. Jag tycker att det är avkopplande och givande. Det låter som att du har en sann passion för matlagning och bakning. Jag beundrar din entusiasm. Tack. Matlagning låter mig uttrycka min kreativitet och jag älskar att testa nya recept. Lektion 14. Väderunderverk. Hej Anna, hörde du om de åskväder som väntas på måndag kväll? Ja, jag hörde att det kunde vara ganska intensivt, men det är ungefär det. Jag hoppas att det går över snabbt. Samma här. Åskväder kan vara fascinerande, men de kan också orsaka mycket störningar. Absolut. Jag älskar att titta på blixten, men säkerheten är prioritet. Håller du koll på vädret ofta? Det gör jag. Jag använder en väderapp för att hålla mig uppdaterad. Det hjälper mig att planera mina aktiviteter Det är en för smart veckan. idé. Jag brukar kolla prognosen på min telefon varje morgon. Det hjälper mig att bestämma vad jag ska ha på mig. Exakt. Att klä sig rätt efter vädret är viktigt. Jag föredrar skiktning, speciellt när det kan regna. Skiktning är en bra strategi. Det ger dig flexibilitet vid växlande temperaturer. Har du en favorit väderapp? Jag gillar en som ger timuppdateringar och radarbilder. Det gör det lätt att se när det kan komma regn. Det låter nyttigt. Jag har använt en enklare app, men jag kanske letar efter en med fler funktioner. Det är värt det, särskilt om du planerar utomhusaktiviteter. Har du några planer för måndagskvällen? Jag tänkte ta en promenad, men jag ska hålla koll på vädret först. Det är klokt. Om stormen kommer kan det vara ett mysigt alternativ att vistas inomhus med en bra bok. Jag håller med. Jag älskar att krypa ihop med en bok under ett åskväder. Det bidrar till atmosfären. Ja, ljudet av regn kan vara ganska lugnande. Vilken bok läser du just nu? Jag läser en mysterieroman. Spänningen håller mig på kanten av min stol. Hur är det med dig? Jag dyker ner i en science fiction-bok. Det är fascinerande att utforska olika världar och idéer. Det låter spännande. Jag tycker om böcker som vidgar min fantasi. Föredrar du skönlitteratur eller facklitteratur? Jag gillar båda. Skönlitteratur möjliggör kreativitet, medan facklitteratur ger värdefulla insikter om verkliga ämnen. Det är en bra balans. Jag tenderar att luta mig mer mot skönlitteratur för underhållning, men jag uppskattar också facklitteratur. Det är skönt med variation. På tal om variation, tror du att åskvädret kommer att påverka dina planer för veckan? Eventuellt. Om stormarna är svåra kan jag behöva justera mitt schema. Det är bra att ha en reservplan. Definitivt. Flexibilitet är nyckeln när man hanterar oförutsägbart väder. Gillar du regniga Det gör dagar jag. överlag? Regniga dagar kan vara uppfriskande och de uppmuntrar ofta inomhusaktiviteter som bakning eller hantverk. Det är sant. Det är något tröstande med att vara inomhus när det regnar ute. Ja. Dessutom är det en perfekt ursäkt för att njuta av en varm kopp te eller kaffe. Har du en favoritdryck för regniga dagar? Jag älskar varm choklad. Det är rikt och tröstande, särskilt när det är kyligt ute. Varm choklad är en klassiker. Jag föredrar örte. Det är lugnande och har olika smaker att välja mellan. Båda är bra val. Regniga dagar kan verkligen öka njutningen av våra favoritdrycker. Exakt.
Jag ser fram emot att mysa med min bok och en varm dryck om stormen kommer. Lektion 15. Förstå universum. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur vår förståelse av universum har utvecklats över tiden? Absolut. Det är fascinerande att se hur idéer har förändrats. Särskilt den gamla tron att solen rörde sig runt jorden känns som den geocentriska teorin. Rätt. I århundraden trodde folk att jorden var universums centrum. Det var en allmänt accepterad idé. Ja, och det var inte förrän Copernicus föreslog den heliocentriska teorin som allt förändrades. Han hävdade att solen är i centrum, inte jorden. Exakt. Copernicus revolutionerade astronomi. Hans idéer lade grunden för framtida forskare som Galileo och Kepler. Galileos observationer med sitt teleskop gav starka bevis för den heliocentriska modellen. Han såg månar kretsa kring Jupiter, vilket utmanade det geocentriska perspektivet. Det är sant. Hans upptäckter var banbrytande. Det måste ha varit kontroversiellt på den tiden. Visste du att han mötte motstånd från kyrkan? Ja, jag läste om det. Kyrkan stödde den geocentriska teorin eftersom den stämde överens med deras läror. Det är intressant hur vetenskap och religion korsades då. Det är det. Denna spänning mellan nya vetenskapliga idéer och etablerade föreställningar har förekommit genom historien. Hur tror du att det påverkar oss idag? Jag tror att det uppmuntrar till kritiskt tänkande. Vi bör alltid ifrågasätta och söka bevis för vår tro, särskilt när nya upptäckter dyker upp. Bra sagt. Vetenskapen utvecklas ständigt. Ny teknik leder ofta till nya insikter. Till exempel har teleskop tillåtit oss att utforska avlägsna Rymdteleskopet galaxer. Hubble har gett fantastiska bilder av rymden och hjälpt oss att förstå universums expansion. Och den har avslöjat fenomen som svarta hål och mörk materia, som en gång bara var teorier. Det är otroligt hur mycket vi fortfarande har att lära oss. Ja. Universum är så enormt och mystiskt. Jag tycker att det är spännande att vi bara börjar skrapa på ytan av vår förståelse. Det är det verkligen. Vilken tycker du är den mest spännande upptäckten inom astronomi hittills? Jag skulle säga att upptäckten av exoplaneter är spännande. Att hitta planeter utanför vårt solsystem öppnar möjligheter för liv på andra håll. Jag håller med. Tanken på att det kan finnas andra beboeliga världar är häpnadsväckande. Det får dig att undra över existensen av utomjordisk liv. Exakt. Sökandet efter liv bortom jorden är ett fängslande ämne. Det väcker frågor om vår plats i universum. Tror du att vi någonsin kommer att hitta avgörande bevis på utomjordiskt liv? Jag är hoppfull. Med framsteg inom teknik, särskilt inom rymdutforskning, kan vi upptäcka något överraskande i framtiden. Det skulle vara otroligt. Att utforska Mars och Jupiters och Saturnus månar kan ge fascinerande resultat. Ja. Uppdrag som Mars Rover banar väg för framtida upptäckter. Det är spännande att fundera på vad de kan hitta. Definitivt. Potentialen för ny kunskap håller området astronomi levande och inspirerande. Jag älskar hur astronomi uppmuntrar nyfikenhet. Det påminner oss om att det finns så mycket mer att utforska och lära oss. Lektion 16. Utforska lokala attraktioner. Hej Anna, jag planerar en ledig dag i helgen. Kan du rekommendera några sevärdheter i närheten? Absolut. Det finns flera fantastiska platser att utforska. Parken och museet är definitivt värda ett besök. Det låter intressant. Vad gillar du mest med parken? Parken har vackra vandringsleder och en härlig sjö. Det är perfekt för en avkopplande promenad eller en picknick med vänner. En picknick låter härligt.
Har de några faciliteter som bänkar eller picknickbord? Ja, det finns flera picknickbord och massor av skuggade områden under träden. Det är en fantastisk plats att koppla av och njuta av naturen. Jag måste ta med lite snacks. Hur är det med museet? Vad gör det till ett måstebesök? Museet har en fantastisk samling av konst och historiska artefakter. De har ofta tillfälliga utställningar som håller saker fräscha. Det är spännande. Vet du vad den aktuella utställningen handlar om? Just nu har de en utställning om forntida civilisationer. Den visar upp artefakter från Egypten, Grekland och Rom. Det låter fascinerande. Jag älskar att lära mig om historia. Finns det en guidad tur? Ja, det finns guidade turer hela dagen. Guiderna är kunniga och ger fantastiska insikter i utställningarna. Jag uppskattar en bra turné. Det förhöjer verkligen upplevelsen. Finns det några andra attraktioner i närheten? Definitivt. Det finns också en botanisk trädgård inte långt från museet. Det är en vacker plats att se olika växtarter. En botanisk trädgård låter härligt. Händer det några speciella evenemang där i helgen? De har ofta workshops och guidade turer. I helgen är de värd för en blomsterarrangemang, vilket ska vara kul. Det låter som en unik upplevelse. Jag har alltid velat lära mig mer om blomsterarrangemang. Det är ett bra sätt att bli kreativ. Dessutom kan det vara väldigt uppfriskande att vara omgiven av blommor. Det låter som en perfekt helgplan. Hur brukar du spendera din tid på dessa attraktioner? Jag gillar att ta mig tid, läsa informationen och njuta av omgivningen. Jag tar ofta med mig min kamera för att fånga vackra ögonblick. Det är en bra idé. Fotografering kan göra besöken ännu mer minnesvärda. Har du en favoritbild från dina utflykter? Ja, jag tog en fantastisk bild av en solnedgång över sjön i parken. Färgerna var hisnande. Jag kan tänka mig. Solnedgångar kan vara otroligt pittoreska. Tycker du om att redigera dina bilder efteråt? Det gör jag. Jag älskar att förstärka färgerna och lägga till filter för att få dem att sticka ut ännu mer. Det är ett roligt kreativt utlopp. Det låter givande. Det borde jag också prova. Det skulle vara trevligt att dokumentera mina erfarenheter kreativt. Absolut. Det lägger till ytterligare ett lager till dina äventyr. Dessutom kan dela bilder med vänner inspirera dem att utforska. Jag gillar den idén. Det är alltid trevligt att uppmuntra andra att njuta av det vackra omkring oss. Exakt. Att utforska lokala attraktioner kan leda till underbara upptäckter. Man vet aldrig vad man kan hitta. Jag ser verkligen fram emot denna helg nu. Tack för alla rekommendationer, Anna. När som helst. Jag hoppas att du har en fantastisk tid att utforska. Lektion 17. Camping Essentials. Hej Anna, jag har aldrig campat förut. Vilka väsentligheter ska jag ta med? Det är spännande. Camping kan vara ett stort äventyr. Först behöver du ett bra tält för att hålla dig torr och bekväm. Ett tält är vettigt. Hur är det med sovarrangemang? En sovsäck är viktigt. Välj en som passar den temperatur du förväntar dig. Ett liggunderlag är också bra för extra komfort. Bra tips. Jag ska definitivt titta på ett liggunderlag. Hur är det med matlagningsmaterial? Du behöver en bärbar spis eller en campinggrill. Glöm inte bränsle för det. Ta med grytor, stekpannor och redskap för matlagning också. Jag förstår. Jag borde också packa lite mat. Några förslag på enklare campingmåltider. Enkla måltider fungerar bäst. Du kan ta med färdiga smörgåsar, pasta eller till och med konserver.
Snacks som trailmix eller granolabarer är Det också låter bra. hanterbart. Vad sägs om vatten? Hur säkerställer jag att jag har Att ta med en tillräckligt? återanvändbar vattenflaska är ett måste. Om du campar i ett avlägset område, överväg ett bärbart vattenfilter eller reningstabletter. Det är en bra idé. Jag skulle inte vilja ha ont om vatten. Några andra viktiga saker jag borde ha. Ja, en första hjälpen-låda är avgörande. Du vet aldrig när du kan behöva det. Solskyddsmedel och insektsmedel är också viktigt för att skydda sig. Det hade jag inte tänkt på. Det är viktigt att vara säker från solbränna och insektsbett. Hur är det med kläder? Klä dig i lager. Det kan bli kyligt på natten, så packa en varm jacka, bekväma byxor och rejäla vandringskängor. Lager är vettiga, särskilt eftersom temperaturen kan ändras snabbt. Ska jag ta med någon utomhusutrustning? Om du planerar att vandra kan en kikare för fågelskådning eller en kompass för navigering vara till hjälp. En ficklampa eller pannlampa är viktigt för natten. Jag ska definitivt packa en ficklampa. Vad sägs om underhållning? Det kan bli tråkigt på natten. Bra poäng. Att ta med en bok, kort eller till och med en bärbar högtalare för musik kan hjälpa till att fördriva tiden. Tänk bara på ljudnivån i naturen. Jag älskar den idén. Det kommer att göra kvällarna roligare. Finns det några campingetikett-tips jag borde känna till? Ja. Följ alltid leven-no-trace-principerna. Städa efter dig och respektera vilda djur och andra campare. Det är viktigt. Jag vill njuta av naturen samtidigt som jag tar ansvar. Har du någon favoritcampingplats? Jag älskar att åka till nationalparker. De erbjuder vacker natur och välskötta campingplatser. Dessutom kan du utforska vandringsleder. Nationalparker låter fantastiskt. Jag måste undersöka några nära mig. Några sista minuten tips Bara för en koppla nybörjare. av och omfamna upplevelsen. Det handlar om att njuta av naturen och skapa minnen. Du kommer att ha det bra.